Vi prisar dig och vi tackar dig för det, Herre. Vi ber om nåd, Herre, nu över resten av den här gudstjänsten. Över den förkunnelse som jag tror att du har lagt på mitt hjärta. Ber jag dig om hjälp, helige ande, att förkunna. Och jag ber att du, helige ande, ska öppna skriften för var och en som lyssnar idag, så här, så att vi kan förstå och ta till oss, Herre. Så att det får bli kött och blod, Herre. Så att det får bli vardag i vårt liv, Herre. Någonting som vi lever i och lever av, Herre. För du har sagt i ditt ord, Herre, att människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Guds mun, Herre. Vi behöver ditt ord, Herre. Och jag ber, Herre, att du ska ge oss öppna hjärtan idag, Herre. Att vi ska öppna oss för dig och för ditt ord, Herre. Så att vi kan äta oss mätta på ditt ord, Herre. Och känna, Herre, hur våra liv förvandlas av din närvaro, av ditt ord, Herre. Och vad du vill göra och säga till oss den här dagen. Vi ber om allt detta i Jesu Kristi namn. Amen. Varsågoda och sitt. Vi ska läsa ifrån Jesajas 57 kapitel och den 15 versen. Och överskriften på dagens predikan är där anden trivs. Där Guds ande trivs. Där Gud gillar att vara eller till och med att bo, som vi läser här. Så vi läser från Jesaja 57 vers 15 där det står som följer. För så säger den höge och upphöjde, han som tronar för evigt och heter den helige. Jag bor i det höga och heliga, men också hos den som är förkrossad och har en ödmjuk ande. För att ge liv åt det ödmjukas ande, för att ge liv åt det förkrossades hjärtan. Amen. Underbart bibelord det här. Fantastiskt. Det finns en norsk lovsång som är på det här temat. I det höje och helige bor Herren, Israels Gud. Där redlighet råder och lyser regerar, alltså ljuset regerar. Det höres helig, helig är Gud. Men du har sagt i ditt ord att du också vill bo i det sönderkruste hjärtat. I det förkrossade hjärtat. Så i helig enighet vi nu böjer knä. Våra hjärtan är vända till dig, Herre. En fantastisk lovsång. Den ska vi sjunga någon gång här. I det höga och heliga bor Herren, Israels Gud. Och när vi läser detta så tycker jag att den första delen av versen är ju enkel att ta till sig på sätt och vis. Att Gud, han bor i det höga och det heliga, eller hur? Det är där Gud hör hemma. Han är helig. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet. Att han tronar, att han sitter där på tronen och regerar. Han är i det höga, i ljuset som ingen kan komma till, står det på ett annat ställe i Bibeln. I det höga och i det heliga. Det har vi på något sätt, det kan vi ta till oss, eller hur? Men han sen säger, jag bor i det höga och det hela, men också hos den som är förkrossad och har en ödmjuk ande, så är ju det egentligen helt häpnadsväckande, eller hur? Det är fortfarande samma helige Gud som talar, som bor i det höga och i det heliga. Han bor där, men han bor också hos den som har ett förkrossat hjärta och en ödmjuk ande. Det är fantastiskt det här. Det är helt enastående och det är makalöst. Men det säger någonting också om vem Gud är och var Gud trivs någonstans. Var vill Gud vara? Var vill Gud umgås? Med vem vill Gud umgås? Jo, med den som har ett förkrossat hjärta och en ödmjuk ande. Och det här, det kan vi se hos alla gudsmän och gudskvinnor i Bibeln och i världshistorien. De har en sak gemensamt allesammans. Det är att de har upplevt denna förkrosselse och ödmjukat sig inför Gud. Det här är helt nödvändigt, skulle jag säga. Och att ha ett förkrossat hjärta inför Gud, det är att ge sig helt och fullt till honom och att inse och erkänna sin svaghet. Och helt och hållet kasta sig på Gud. Amen. Att vara förkrossad inför Gud, det betyder att vara till intet gjord inför Gud.
Och Jeremia, han uttrycker det som att han liksom utgjuter sig själv som vatten. Jag är som en våt fläck inför Gud. Så kände han det här. Det här förkrosselsen. Och jag tror att flera av oss här inne har upplevt det. Jag har åtminstone fått uppleva det. Inte bara en gång, utan många gånger i livet. Att Gud har på något vis krossat mitt hjärta. Vet ni vad jag pratar om idag? Det här är otroligt viktigt. Det är nämligen nyckeln till att umgås med Gud. För Gud trivs inte i ett hårt hjärta. Han trivs inte med förhärdade hjärtan. Han trivs inte hos högmodiga och stolta människor. Nu kan man vara stolt över olika saker som inte är något fel. Men när jag säger stolt nu så menar jag att man är egenrättfärdig. Och tänker att jag är inte värre än någon annan. Det är inte så illa med mig. Jag klarar det här. Även inför Gud. Och tänker man så, då skjuter man Gud ifrån sig. Man kan aldrig närma sig Gud på det sättet. Utan man behöver närma sig Gud i ödmjukhet och respekt. Det som Bibeln kallar för gudsfruktan. Och det ordet det återkommer genom hela Bibeln. I både gamla och nya testamentet så handlar det om gudsfruktan gång på gång. Och det är det här som det handlar om. Det är att vi kommer inför Gud eller till Gud med rätt inställning i vårt hjärta. Med ett krossat hjärta. Att vi har insett att jag i mig själv har inte rätt till denna gemenskap. I mig själv har jag inte rätt till Fadern. Jag har inte rätt till den här gemenskapen. Jag har inte liksom förtjänat denna underbara gemenskap och relation med Gud. Utan allt det här har jag fått av nåd. Och den insikten, den leder till ett förkrossat hjärta och den leder till tacksamhet som Andres så bra talade om här i inledningen. Vi glömmer ofta att vara tacksamma och det tänker jag, ibland så kanske vi glömmer också den här ödmjukheten på något vis eller förkrosselsen eller inställningen inför Gud. Gud, jag är ingenting inför dig. Att inse och erkänna sin svaghet. I hebreiskan så används det olika ord för bo. Här så står det att jag bor i det höga och det heliga men också hos den som är förkrossad och så vidare. Gud bor där. Och det finns ett ord som används för att bo tillfälligt. Och det är för att man bodde tillfälligt på den tiden. Man var nomader, man flyttade runt. Och det är ett ord. Men det finns ett annat ord för att bo permanent. Uppehålla sig, att bo. Och det är det ordet som används här. Det är på det sättet Gud vill bo hos dig och mig. Han vill bo ständigt. Han vill vara hos dig i ditt hjärta. Och jag älskar det engelska ordet. He dwells, står det i engelska. Det är ett underbart, det är svårt att översätta till svenska tycker jag. Uppehålla sig låter så stolpigt och kantigt. Och det är inte bara det utan det finns något mer än att han bara är där. I ordet dwells så finns det ju någonting, ett mått av att han trivs också, eller hur? Nu har vi ju Paul Lindberg här nere, våran gode broder, en bedjare för församlingen sedan många år och arbetar på Crew i USA som är kopplade till Agape Sverige där Tord är så starkt engagerad sedan många år. Ordet dwells, Paul, hur skulle du förklara det ordet? Du är inte förberedd på det här. Vill du ge dig på det? Ja, amen. Det betyder att hans närvaro alltid är hos oss. Underbart. Det är det dwells betyder. Var då hos den som har ett förkrossat hjärta och en ödmjuk ande. Halleluja. Låt oss läsa om Abraham. Och jag väljer att ta en text ifrån Nya Testamentet för det sammanfattar väldigt bra det som Abraham... En del av det Abraham fick gå igenom.
Hebreerbrevet 11:17-19. I tron bar Abraham fram Isak som offer när han blev satt på prov. Sin enda son bar han fram trots att han hade fått löftena. Och Gud hade sagt till honom, det är genom Isak din avkomma ska räknas. Abraham räknade med att Gud hade makt att till och med uppväcka från de döda. Och därifrån återfick han honom också, bildligt talat. Abraham ödmjukade sig inför Gud. Han hade fått ett tydligt och klart tilltal att det är genom Isak som din avkomma ska komma. Han visste detta. Och ändå så får han den här utmaningen av Gud. Att gå upp på Moria berg och offra den som skulle bli. Den som han som var löftessonen och så skulle bli roten till hela folket. Nämligen Isak. Men Abraham böjde sig inför Guds vilja och tilltal trots vad det gällde. Vilket är helt oerhört. Och det står här att han litade på Gud. Och han satte inte sig själv högre än Gud. Utan han litade på att det Gud hade sagt, det skulle också ske. Och här så skriver Hebreerbrevets författare att Gud räknade, eller att Abraham räknade med att Gud hade makt att till och med uppväcka från de döda. Även om det skulle ha gått så långt. Så menar Hebreerbrevets författare att Abraham hade, han räknar med att till och med det skulle Gud kunna göra. Han ödmjukade sig inför Gud. I total förkrosselse skulle jag vilja tillägga här också. Och jag vet att jag tog upp för några söndagar sedan att när man läser grundtexten om Abraham när han ska gå upp på berget där. Så står det plötsligt att säger han inte att det är hans son som ska följa med honom. Utan att den här tjänaren ska följa med mig. Ni tjänare kan sitta kvar här så tar jag med mig den här tjänaren upp på berget. Och många rabbiner har ju diskuterat det här i årtusenden. Men många tror att det beror på att det var så jobbigt för Abraham. Att uttala Isaks namn i det läget. Eller ens att säga att det var hans son. Man vill som förälder inte ens tänka tanken, eller hur? Men Abraham böjer sig inför Gud. Och ni vet vad som händer. Allt är väl. Gud hade utsett ett offer. Det fanns en liten bagge som satt fast i en buske. Så det fanns ett offer som gjorde att Isak inte behövde dö. Och det är också en förebild på Jesus. Det finns ett offer. Någon som har burit straffet för dig och mig. Så att vi inte behöver gå in i en evig död. Det är fantastiskt. Tänk att Gud har utsett ett offer för dig och mig också. Och det är inte en bagge utan det var Guds lamm. Som borttager världens synd. Prisat vare Herrens namn. I fjärde Mosebok så händer något intressant. Nämligen att Miriam och Aaron börjar tala illa om Mose. Kommer ni ihåg det? Vadå, är det bara Mose liksom som är profet? Kan inte Gud tala till oss också? Och de vänder sig emot Mose. Men då står det så här i fjärde Mosebok 12:3. Mose var en mycket ödmjuk man, mer än någon annan människa på jorden. Och Mose försvarar sig inte. Utan Gud försvarade Mose. Man skulle kunna tänka där att förväntan var hos en god och en stark ledare att man ska kunna försvara sig. Eller hur? När han blev anklagad. Borde han ju ha försvarat sig med en 10-punktspredikan. Inför hela folket. Så att Aaron och Miriam verkligen fick lära sig vart skåpet skulle stå. Det gör han inte. Trots att han är den som leder hela Israels folk. Så försvarar sig inte Mose utan han lämnar sin sak åt Gud. Och Gud försvarar Mose. Och Gud säger i det här sammanhanget att Mose är mer än en profet prisat vare Herren. Mose var en mycket ödmjuk man. Mer än någon annan människa på jorden. Det är vilket omdöme, eller hur? Det är ett fantastiskt omdöme. Och så läser vi att Herren talade ansikte mot ansikte med Mose. Det är fantastiskt. Det är inte många som har upplevt det.
Okej, en person till ifrån Gamla testamentet, Andra Samuelsboken 12:7. Kung David hade fallit i synd. Han var inte längre med ute på stridsfältet, utan han tyckte att han kunde vara hemma. Och när man är hemma och slutar jobba och slutar göra det man ska, så får man dåliga vanor. Hur många vet det? Nej, det är ingen som räcker upp handen här nu, men... Vet du att du behöver arbeta? Du är skapad för att arbeta. Ibland kan man inte arbeta av sjukdom eller någonting, av någon sån, eller att man är arbetslös. Men att välja att inte arbeta är helt obibliskt. Det går Paulus emot väldigt kraftigt. Säg åt dem som inte arbetar att de ska skärpa till sig. Det är ungefär vad Paulus säger. Och inte gå omkring och bara dra, står det. Utan vi är skapade för att arbeta, kära vänner. Vi mår som bäst när det är arbete, står det i Predikaren till och med. Och kung David, han tyckte att det hade gått så bra. Så nu kan jag vara hemma. Jag behöver inte vara med ute och strida jämt, utan jag kan vara hemma. Och jag kan se det där framför mig, hur dagarna blir annorlunda. Och till slut så kunde han inte sova på nätterna. Så när han borde ha legat och sovit, så gick han upp istället. Det står att han inte kunde sova. Han går upp och han går ut på terrassen. Och vad får han se då? Jo, då får han se en vacker kvinna som badar och tvättar sig i skydd av mörkret. Han såg henne ändå, det är intressant, eller hur? Ett starkt månljus. Vi vet inte exakt när på dygnet det var. Men det står att han inte kunde sova. Och att det var det som var orsaken. Och om vi tänker på hur våra liv ser ut ibland, så nu är det så att det hade varit bäst om vi sov på nätterna och var vaken på dagarna. Kan vi konstatera så mycket i alla fall. Eller hur? Det är på nätterna många ungdomar sitter uppe och tittar på allt möjligt och spelar dataspel och inte kan klara av skolan sen. Och det är på nätterna som man fastnar framför fel sidor på internet. Eller? Jag har varit pastor länge nu. Jag vet vilka problem som finns. Nej, på natten ska man sova. Det säger både Jesus och Paulus, eller hur? Den som sover ska sova om natten. Men kung David kunde inte sova. Han hade väl legat halva dagen och snarkat där. Så han gick inte sova på dagen. Eller på natten sen. Och så kommer han upp. Förlåt att jag raljerar lite grann. Men David var en människa. Det är det jag försöker bara påminna alla om. Vi tänker kung David. Oh, så här. Abraham. Oj, ja. De är beundransvärda. Men det var vanliga människor av kött och blod. Precis som du och jag. Och så får han syn på henne. Och ni vet vad som händer. Och det händer ingenting. Allt bara fortsätter. Och det är som att David tänker ungefär att jag kom undan med det här. Det gick ju bra det här. Men en dag så kommer en profet och konfronterar honom. Profeten Natan. Andra Samuelsboken 12 kapitlet 7 versen. Då sa Natan till David: du är den mannen. Och han har just gett David en liknelse om en man som hade allt men ändå stal ifrån en fattig. Du är den mannen. Så säger Herren Israels Gud: jag smorde dig till kung över Israel. Jag räddade dig ur Sauls hand. Och så kommer hela den här profetian om hur David då har svikit sitt löfte. Och i vers 13, som jag tror att vi har med här också, nästa vers. Då sa David till Natan: jag har syndat mot Herren. Natan sa till David: så har också Herren förlåtit dig din synd. Du ska inte dö. Märk hotet här längst. Du ska inte dö, säger han. För att du bekände så ska du inte dö. Ibland så glömmer vi det gamla förbundet. Vi glömmer vem Gud är. Eller hur? Vi är så inne i nåden och Kristi kors och Jesus har tagit straffet, så att vi ibland blir otacksamma också för det. Här blir han precis benådad. Du ska inte dö. Vad skönt, säger David. Gud har förlåtit dig. David, han hade ju kunnat köra ut profeten. Han var ju kung, eller hur? Gå härifrån, jag vill inte lyssna på vad du säger. Vakterna hade gripit Natan och gått ut därifrån. Han hade kunnat strunta i vad Natan sa, som Saul, hans företrädare, gjorde när Samuel kom och profeterade mot Saul. Så försöker han bara glida undan. För Saul var det viktigare vad folket tyckte om honom eller vad de äldste tyckte.
Och han ber till och med profeten Samuel, gör mig nu den äran att du inför de äldste inte säger samma sak här nu, utan så att det låter lite bättre liksom. Det var det som var viktigt för Saul. Det var vad människor tyckte, men så var det inte för David. Utan när Nathan kommer, då känner han direkt sting i sitt hjärta. Det är inför Gud. Det är inför Gud. Och han omvänder sig helt och hållet av hela hjärtat. Hela psalm 51 handlar om det här. Läs det gärna när du kommer hem. Så Abraham, han ödmjukade sig inför Gud och han kallas för Guds vän. Mose talade med Gud ansikte mot ansikte. David, han var en man efter Guds hjärta, står det. Och ingen av de här bröderna levde perfekta liv, eller hur? Det ser vi, det är väldigt, väldigt osminkat. Det är det som är så härligt och ger Bibeln en sån enorm trovärdighet. Det handlar inte om människor som aldrig gör fel och liksom någon sådana superhjältar eller så. Utan det handlar om vanliga människor som får uträtta stordåd för Gud. Men det finns någonting som är gemensamt för alla dessa. Och det är ödmjukheten inför Gud. Förkrosselsen i deras hjärtan. Låt oss gå till Nya testamentet nu. Filipperbrevets andra kapitel, den 6-8 versen. Som handlar om Jesus. Han var till i Guds gestalt, men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte. Utan utgav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev människan lik. När han till det yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Jag vet inte om vi någonsin kommer att förstå den ödmjukhet som krävdes av Jesus Kristus när han levde på den här jorden. Tänk er hela inledningen här. Han var till i Guds gestalt. Men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte. Det var alltså aldrig någonting som Jesus använde sig av här på jorden. Utan han gick in under våra villkor och levde som människa. Precis som du och jag. Och det är det Hebreerbrevet talar om också när det står att vi har en överste präst. Eller vi har inte en överste präst som inte kan känna med oss. Utan en som har varit som oss. Som var frestad i allt men var utan synd. Jesus har ju ödmjukat sig totalt från genom honom och till honom är allting till som är till. Är ni här idag? Han är inte vem som helst. Och han låter sig födas i ett stall. Bland djur. I enkelhet. Av en tonårstjej. I Israel. Och han lever ett vanligt liv. Lär sig att bli snickare tillsammans med sin pappa. Josef. Ett enkelt arbetarliv. Levde Jesus. Han var inte kung här på jorden. Han bodde inte i några palats. Han hade inga betjänter när han var här. Fast han är kungars kung och herrars herre. Så var det ingen som viftade med ett litet sånt här blad. Va, så att han liksom skulle få lite fläkt så här, va. Ers majestät. Han ödmjukade sig helt och hållet. Han avklädde sig liksom allt av det gudomliga på något sätt. Och blev människa helt och hållet. Och jag vet inte om vi någonsin kommer att förstå vilken ödmjukhet som krävs för att göra det. Men här så står det att Jesus gör detta. Han ödmjukar sig och han blev lydig ända till döden. Döden på korset. Han blev hånad. Han blev slagen. Han blev förtalad. Men som ett lamm som förs till slakt så yttrade han sig inte och talade inte. Han försvarade sig inte. Precis som Mose så försvarade sig inte Jesus heller. Fast han kunde ha gjort det. Han kunde ha skickat horder av änglar. Och det är ju det han säger också till Petrus när Petrus försöker försvara Jesus i ett Getsemanelunden och hugger av örat på en av översteprästernas tjänare. Så säger Jesus, vad håller du på med? Tror du inte att jag kan tillkalla liksom tusentals änglar till mitt beskydd om jag skulle vilja det?
Petrus hade inte förstått att Jesus gick självmant med på detta. Någon sa en gång att de tog Jesu liv. Det gjorde de inte. Han gav sitt liv. Han gav sitt liv! Han ödmjukade sig ända in till döden. Döden på korset. Och Jesus är och förblir vår största förebild. Matteus 11, 28-29. Kom till mig alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. För mitt ok är milt och min börda är lätt. Ödmjukhetens väg är en härlig väg, kära vänner. Det är ingen dålig väg, det är en härlig väg. Mitt ok är milt och min börda är lätt, säger Jesus. Lär av mig. Ta efter mig, säger Jesus. Vandra på den väg som jag har visat er. Håll inte på att hävda er, utan ödmjuka er inför Gud. Böj er inför Gud och inför Guds vilja. Vi ska lära oss ödmjukheten. Och där finns det en vila, kära vänner. Jesus säger att om vi kommer till honom så ska vi finna vila. Och jag tror att det är många som behöver det, just detta idag. Vi behöver finna vila i allt som vi går igenom och allt som vi upplever. Och den vilan, den finns hos Jesus. Den vilan finns på ödmjukhetens och förkrosselsens väg, skulle jag vilja säga. Halleluja. Andra Korinthierbrevet 12, 7-10. Nu ska vi läsa vad Paulus säger om det här och hans upplevelse av att bli ödmjukad. För det är ofta det handlar om också. Och för att jag inte ska förhäva mig efter dessa väldiga uppenbarelser, Andra Korinthierbrevet 12, 7-10, har jag fått en tagg i köttet, en ängel från Satan som ska slå mig så att jag inte förhäver mig. Tre gånger har jag bett Herren att den ska lämna mig, men han svarade mig: min nåd är nog för dig, för min kraft fullkomnas i svaghet. Därför vill jag hellre berömma mig om min svaghet, för att Kristi kraft ska vila över mig. Och därför glädjer jag mig över svaghet, misshandel, nöd, förföljelser och ångest för Kristi skull. För när jag är svag, då är jag stark. Paulus hade förstått detta med förkrosselsen och ödmjukheten inför Gud. Och han hade förstått också att kraften också fullkomnas i denna svaghet. Eller insikten om vår egen svaghet. Där fullkomnas kraften. Kraften kommer aldrig att bli fullkomnad i ditt och mitt liv om inte vi har böjt oss inför Herren, om vi inte har låtit honom krossa våra hjärtan, om vi inte har ödmjukat oss inför honom. Och Paulus säger ju här, för att jag inte ska förhäva mig alltså. För att jag inte ska bli högmodig, står det också. Så låter alltså Gud det som han kallar för en Satans ängel slå honom i köttet med en tagg. Och det är ingen som riktigt vet vad det innebär, men det är ganska kraftfullt uttryckt, eller hur? Det är kraftigt uttryckt. Paulus får med andra ord lida på något sätt till kroppen. Så mycket kan man ändå förstå av den här versen, tänker jag. Det vågar jag nog säga att det är vad det betyder. Paulus får lida till kroppen för att han inte ska förhäva sig genom de väldiga uppenbarelser som han har fått. Och han säger det två gånger. Han börjar med att säga, för att jag inte ska förhäva mig efter dessa väldiga uppenbarelser. Och sen så står det att han slår mig så att jag inte förhäver mig. Då måste det alltså vara viktigt att inte förhäva sig, eller hur? Eller att bli högmodig, för det är ett samma ord för detta, kan man säga. Det är viktigt för Gud att vi inte förhäver oss. Det vill säga att vi tror att vi är någonting i oss själva. Att vi är mäktiga och starka i oss själva. För Gud vet att vi är människor. Han vet att vi är stoft, står det till och med i en av psaltarpsalmerna. Och därför blir det nästan lite löjligt när vi förhäver oss, eller hur? Det är nästan lite löjeväckande med mänskligt högmod.
Det är lite grann myran som röt. Har ni hört den sagan någon gång? De skulle säga åt elefantskocken vart de skulle gå. Och han stod där nere och berättade för elefanterna hur de borde gå och bete sig. Lite grann kan vi bete oss så mot Gud ibland. Vi människor. Jag tror att den här predikan är lite tuff för vissa här idag. Det är bra. Då har jag prickat rätt. Det här är bullseye idag. Därför att Herren trivs bara i ödmjuka och förkrossade hjärtan. Halleluja. Låt oss läsa nu vad Jakob skriver också om detta. Jakobs fjärde kapitel och den sjätte till den sjunde versen. Men större är nåden som han ger. Därför heter det Gud står emot det högmodiga men ger nåd åt de ödmjuka. Underordna er därför Gud. Stå emot djävulen så ska han fly ifrån er. Karismatiska kristna gillar sista delen här. Stå emot djävulen så ska han fly. Halleluja! Yes! Det var en pastor en gång som sa att jag har fått djävulen att springa när någon frågar han hur det var med honom. Ja, det tyckte de. Det lät ju bra. Ja, det problemet är att det är mig han jagar. Så. Men här så säger Jakob att vägen till makt i den andliga världen går genom ödmjukhet, eller hur? Vi läser en gång till. Större är nåden han ger, därför heter det Gud står emot de högmodiga men ger nåd åt de ödmjuka. Underordna er därför Gud, stå emot djävulen så ska han fly ifrån er. Här har du nyckeln till makt i den andliga världen. Det är att underordna sig Gud. Att ödmjuka sig inför Gud. Gud står emot de högmodiga. Det tycker jag är en väldigt kraftfull vers också, eller konstaterande. Och inte vill du väl att Gud ska stå emot dig? Det brukar jag, när jag läser det så känner jag bara, Gud, låt ingenting leda mig in i högmod. Att jag på något sätt förhäver mig så att jag får dig emot mig. Det läget skulle jag aldrig vilja ha, eller hur? Utan istället, Herre, krossa mitt hjärta. Krossa mitt ego, Herre. Krossa liksom allt det här som kan bli till högmod och förhävelse inför Gud. Herre, jag ödmjukar mig inför dig. Det är när vi gör det som vi också får makt i den andliga världen. Och faktiskt kan stå emot djävulen så att han flyr ifrån oss och inte tvärtom. Prisat vare Herrens namn. Innan jag blev andedöpt så hade jag mycket kamp och jag hade blivit frälst för några år innan. Men jag hade inte blivit andedöpt och jag hade börjat be till Gud om det. Och jag hade inte upplevt någonting speciellt så där och det hade blivit lite jobbigt för mig att det liksom aldrig hände. Och så var jag på en gudstjänst i Citykyrkan i Stockholm. Och det var en lång gudstjänst och han som predikade, han predikade en evighet lång. Tyckte jag i alla fall. Det här är många, många år sedan. Det är på 90-talet när jag var ung och vacker. Nu är jag gammal och vacker. Och jag hade alla mina kompisar därifrån från den tiden. Vi kände varann och det var ett härligt kompisgäng. Men det fanns också lite kompistryck att man skulle inte vara för andlig. Utan det var lagom att man var kristen så att säga. Va? Det var liksom kompistrycket. Och under hans långa predikan där i Citykyrkan så kände jag att Gud drog i mig. Jag kände att Gud kallade på mig. Att Gud ville någonting mer med mitt liv. Och det blev så jobbigt så att jag gick ut. Jag lämnade lokalen. Det var en lördagkväll ganska sent. Och bredvid Citykyrkan så ligger det... vad heter den kyrkan nu då? Det är en Svenska kyrkan som ligger där. Adolf Fredrik, ja, precis. Alltså en kyrka med en begravningsplats också. Och jag gick in där och började gå där bland gravarna. Jag vet inte varför. Jag hade mörka tankar. Och så kom jag fram till Olof Palmes grav faktiskt av alla människor. Han ligger begraven där.
Och jag ställde mig där och liksom tittade på hans grav, och så var det som att jag kunde höra djävulen säga: ja, det är där ni hamnar allihop till slut ändå. Underförstått, det är ingen idé. Och jag blev så förskräckt av den där upplevelsen, och jag kände en iskall vind genom hela mitt inre där ute på begravningsplatsen. Så tänkte jag, jag går in i kyrkan igen. Och jag sprang inte, men jag skyndade mig bort därifrån, för jag kände bara det här. Jag kände den andliga verkligheten på något vis. Och så kom jag in i Citykyrkan igen, och då har han slutat predika. Och han står där framme, den här pastorn, och han inbjuder: ni som vill bli andedöpta, jag har upplevt att ni ska komma fram, ni som vill bli andedöpta ikväll. Och jag kände direkt hur Gud tog tag i mig. Hur han drog i mitt hjärta. Men jag kände samtidigt den här trycket från kompisarna. Och vi vet alla som har varit unga vad det kan betyda mycket. Och det är ju, när man blir äldre så skakar man på huvudet. Bara, varför i hela världen lät jag mig styras av sånt ibland? Men jag stod där och kämpade emot i några minuter. Men till slut så sa jag bara till Gud att jag struntar i vad alla andra människor tycker. Jag måste få bli döpt i den heliga ande. Och nu ber jag dig att du ska röra vid mig den här kvällen. Och jag gick fram och jag ställde mig där framme, och ingen hann komma fram till mig ens och be av dem som var förebedjare. Utan en kompis till mig som hade blivit andedöpt tidigare, han kom bakom mig och började be i nya tungor. Och när han gjorde det så ramlade jag faktiskt i golvet. Det var innan alla de här mötena där folk faller hela tiden. Jag hade aldrig sett eller hört om något sånt. Jag ramlade i alla fall. Därför att Guds kraft kom över mig så otroligt, så mäktigt. Och jag blev döpt i den heliga ande. De andra sa att jag låg på golvet i 45 minuter. Och för mig var det som att jag bara hade legat en liten stund. Och under den här tiden så grät jag. Jag grät något alldeles orört. Jag grät ut min synd. Det var som att Gud visade en massa bilder och filmer på något vis. Han påminde mig om saker. Jag bara bekände grej efter grej efter grej. Och ju mer jag bekände, desto mer var det som att vattnet bara fyllde mig inifrån, om ni förstår. Strömmarna av levande vatten. Som drev ut allt det andra och ersatte det med friskt vatten. Så upplevde jag det. Prisat vare Herren. Och det började i förkrosselse. Det började i att jag ödmjukade mig och struntade i vad alla andra skulle tycka. Faktiskt. Det var ju där det började. Om jag hade låtit det styra och istället varit högmodig och tyckte att det var viktigare vad vännerna tyckte och så vidare, då hade det där aldrig hänt. Och därför det är så viktigt att vi inte låter oss styras av människor och människofruktan och människors förväntningar och människors idéer och grupptryck och alla sådana saker. Strunta i det! Strunta i det! Var fri! Sök ut! Ödmjuka dig inför honom. Sök honom. Vad är det som är viktigast för Gud i ditt liv? Det är det som är det viktigaste. Inte hur de ska reagera hemma eller i familjen eller i släkten. Eller bland arbetskamraterna. Sådana här saker kan låsa oss väldigt länge. Men Herren, han vill att vi ska böja oss och ödmjuka oss inför honom. Och ibland så kan man känna inför andra att det blir nästan förödmjukande inför andra människor. Men låt det bli det då. Låt det bli det då. Om det handlar om att du vill uppleva och möta Gud. När jag hade tjänat Gud ett tag som pastor, det är också länge, länge sedan det här, så hade jag en upplevelse hemma i lägenheten där jag kände att jag inte dög och räckte till och orkade med och allt möjligt. Och jag var väldigt trött. Och jag hade bekänt en synd för Gud som jag skändes väldigt mycket för. Och jag låg på golvet i min lägenhet och grät. Och det är enda gången faktiskt som jag har gråtit pölar. Jag hade en sån här linoleummatta i den där lägenheten, och det var två stora pölar efteråt. Det har jag aldrig varit med om förut. Jag grät något alldeles oerhört. Och till slut när jag hade gråtit inför Gud och jag kände Guds närvaro, så frågade jag Herren: Herre, hur kan du vilja att jag ska tjäna dig? Jag duger inte till någonting
Allt blir fel. Så kände jag. Det var min egen upplevelse. Och det är en av gångerna då jag inte har behövt vänta mer än en millisekund på svaret. Det kom direkt. Och jag upplevde klart och tydligt Herrens stämma. Han sa, därför att du ligger här nu så kan jag använda dig. Det är på grund av det här som jag kan använda dig. Och det är klart, det där, det kommer jag tillbaka till många gånger i livet. Ödmjukheten. Att vara förkrossad inför Gud. Det är det som gör att Herren trivs. Han bor i det höga och det heliga. Men han bor också hos den som har ett förkrossat hjärta och en ödmjuk ande. Och det här behöver vi få uppleva gång på gång, tror jag. Skapa i mig ett nytt hjärta, ropar David. Det är inte någonting som bara händer en gång, kanske när du blev frälst eller när du blev andedöpt eller någon gång i lägenheten. Jag tar lite exempel från mitt eget liv idag. Men det behöver ske gång på gång. Gud behöver få tillsätta vatten i leran. Jag tror att det var Ludmilla i morse som bad här på, när vi hade bön här före gudstjänsten, så att Gud skulle hålla leran mjuk. Eller hur, Ludmilla? Visst var det så du bad? Det är precis det jag talar om här. Håll leran mjuk. Och för att leran ska hållas mjuk måste man tillsätta vatten. Och vatten, det är anden, eller hur? Det är anden. Det är strömmarna av levande vatten ifrån Herren själv. Halleluja. Vi läser andra Korinthierbrevet 4 och 7 också, när vi nu ändå pratar om lera och lerkärl. Men denna skatt har vi i lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från oss. Och nu är det här lerkärlet, det är inte våra hjärtan utan det är vår kropp. Så blanda inte ihop liknelserna här nu bara för att det handlar om lera båda gångerna. Det är ditt hjärta som ska hållas mjukt. Men skatten finns i ett lerkärl. Varför då? För att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från oss. Här har vi någonting otroligt viktigt. Lerkärlet som är bräckligt och kan gå sönder och som ibland har sprickor. Det är du och jag. Skatten, det är Guds ande i våra liv. Det är Herren som trivs i det förkrossade hjärtat och i den ödmjuka anden. För många år sedan så fick jag en bild. Jag frågade varför en del sammanhang och så vidare, liksom, varför bryter det inte igenom och varför öppnar sig inte människor för Guds ande? Och då fick jag en bild av en sån här, ni vet, när man sätter upp taggar eller liksom pinnar så här, så att inte duvorna ska landa. Har ni sett det någon gång? På perronger och lite på olika ställen där man inte vill att duvor och andra fåglar ska landa och sätta sig där, för då sitter de ju där och bajsar, va? Så man, ni vet ni vad jag pratar om eller? Fågelskydd liksom. Och jag såg en bild på ett sånt skydd uppe på en människas huvud. Så såg jag ett sånt skydd. Och så såg jag en vit duva som kom och ville landa på det här huvudet. En vacker, härlig duva. Det var så tydligt att det var Guds ande. Men när duvan kom och närmade sig det här huvudet som hade alla de här piggarna, så direkt så flydde den undan. Den kunde inte landa där, den ville det. Den kom där och den ville landa på den här människans huvud. Men det gick inte, för det var taggar på hela huvudet. Det var en ganska stark bild, tyckte jag själv. Jag kommer aldrig glömma den. Så kan det vara. Så är det när vi har hårda hjärtan. När Gud inte har fått krossa våra hjärtan. När vi inte har ödmjukat oss inför honom. Så kan inte den helige ande landa på vårt huvud. Han kan inte komma över oss som han gjorde. När Jesus blev döpt och kom upp ur vattnet, så står det att Guds ande kom över dem så som en duva. En underbart vacker bild. Men i den här bilden så var det som att, ni vet hur fåglarna, de parerar snabbt, att oj, där gick det inte att landa, va? Det var så hemskt att se. Det gjorde ont i mitt hjärta när jag såg den här bilden. Och jag tänkte, Herre, må det aldrig vara så i mitt liv. Må det aldrig vara så i det sammanhang där jag finns och där jag predikar, att vi som människor har taggar ute så att anden inte kan landa.
Så att Gud inte trivs i våra hjärtan. Och därför behöver Gud få jobba med våra hjärtan, få krossa våra hjärtan gång på gång. Och vi behöver ödmjuka oss inför Gud och inför Guds vilja. När du blir utmanad av Gud nästa gång, ödmjuka dig inför hans vilja. Så kommer Guds ande att fylla ditt liv. And he will dwell in your heart. Guds närvaro kommer alltid att finnas i och runt dig. Därför att Gud trivs i det förkrossade hjärtat. Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig och vi prisar dig. Tack att du har kallat oss, Herre, till efterföljelse av dig själv, Jesus. Och Herre, du hade ett förkrossat hjärta, Herre Jesus. Du hade ett helt och hållet mjukt hjärta inför Fadern. Du hörde hans röst. Du var helt och hållet böjd inför honom. Du ödmjukade dig inför hans vilja. Herre, du bad, om det är möjligt, Fader, så ta denna bägare från mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. Du som är alltings Herre, du böjde dig ändå inför Faderns vilja. Och du gjorde det som ingen annan kunde göra eller någonsin kan göra, Herre. Du bar hela mänsklighetens synd på dig, Herre. Jesus, vi prisar dig och ärar dig att du har visat oss ödmjukhetens väg, Herre. Tack för alla dessa goda förebilder i ditt ord, Herre Jesus. Tack för Abraham och för Mose och för David och andra, Herre, som följde dig och som böjde sig inför dig, Herre. Som ödmjukade sig, som bekände sin synd och inte förhärdade sig och försvarade sin synd eller sitt eget liv eller i högmod stod emot dig, Herre. Nej, de böjde sig inför dig, Herre. Och jag ber dig att du ska ge sådana hjärtan till oss, Herre. Och att vi ska vara en församling, Herre, där anden trivs. Halleluja. Där vi får uppleva gång på gång hur du fyller oss, Herre. Och att du låter strömmar av levande vatten, Herre, få flyta fram, Herre Jesus, i och genom oss också, Herre. Så att vi har någonting att ge de människor som vi möter, Herre. Vi tackar dig och prisar dig. I Jesu Kristi namn. Amen. Det var en debatt i slutet på 90-talet också i församlingarna om att vi skulle ha sökarvänliga gudstjänster. Jag vet inte om ni kommer ihåg det. Allt skulle vara sökarvänligt. Och det skulle vara så sökarvänligt så till slut fick man inte säga Jesus knappt när man hade en gudstjänst, för att det var inte sökarvänligt då. Alltså, hänger ni med? Vet ni vad jag pratar om? En del ser ut som frågetecken nu. Det här var i svensk pingströrelse, kan jag säga. Alla är inte från Sverige. Men det man var ute efter var egentligen någonting gott, nämligen att människor som inte trodde skulle ha lättare att ta till sig och så vidare. Men det gjorde att evangeliet till slut blev helt urvattnat. Och i en sån där diskussion som vi hade på en av konferenserna så var liksom hela temat det här att människor ska trivas och unga ska trivas och gamla ska trivas och nya ska trivas. Och det är en omöjlig gudstjänst att hålla i, kan jag säga. Och människor som inte tror ska trivas, och människor som har en annan tro ska trivas, och alla, ingen ska bli stött, ingen ska bli förnärmad, ingen ska bli liksom träffad, ingen, alltså, hänger ni med? Så var det till slut. Och då var det till slut en broder, en god broder i Philadelphia, som gick upp och sa så här: jag tror att vi har helt fel när det gäller det här. Det vi ska göra, det är att vi ska skapa gudstjänster där Herren trivs. Och kommer allt andra lösa sig också. Och det bara dödade den där debatten totalt. Det var så klockrent. Och det är så sant också. När Herren trivs i ditt och mitt hjärta, i våra gudstjänster, i våra hemgrupper, överallt i det som vi gör, då kommer andra också lösa sig. Därför att Herren drar människor till sig. Nu sjunger vi någonting tillsammans. Amen.